12 och 15. Det är många elever som har svårt att rita grafen direkt. Så jag har förberett här. Men jag ska visa er först att man kan göra faktiskt genom att antingen skriver man i era miniräknare som jag kommer att visa. I era miniräknare så skriver man y är lika med 8 minus 2x. Så kan man se redan där. Var ligger den? Så. Ni kan använda. Det är det enklaste. Men om ni vill inte göra det. Jag ska ta bort det. Så gör ni så här. Sätter ni in värde till olika. X-et. Ni får bestämma, men jag sa att det enklaste är 0, 1 och 2. Och sen använder ni den här. Så ska ni, när x är 0, alltså när x är 0, där, så det är 2 gånger 0 är 0, så har ni 8 här. Här. Och sen om ni ser att x är 1, alltså x där är 1, så 2 gånger 1 är 2, så 8 minus 2 är 6. Och när x är 2, så har vi 2 gånger 2 där, så har vi 8 minus 4 är det 4. Det räcker med 2 egentligen som jag sa, men 3 för att se om det är sant. Och sen ni kan pricka dem. 0 och 8. Där bara. 0 och 8. Där är pricken. 1 och 6. Där är pricken. Den går ner 2 steg varenda x. Och sen 2 och 4. När ni är klara med den, då är ni redo att sätta in x-et. Och sen ni kan svara på frågorna i bi. Bestäm x så att y är lika med 2. Alltså y är lika med 2 där. Vad vill ni x? Ser ni där? Så y är lika, x är lika med 3. Förlåt. Det ska vara den här. När y är lika med 2 så x är lika med 3 som ni ser där. Sen, vilken koordinater har linjens skärningspunkt med y-axeln? Med y-axeln, alltså skärningspunkt med y-axeln. Här är vårt y. Så det koordinat på den kan man skriva 0 och 8 när man pratar om koordinaten. Så ni måste se till att det är koordinat. Vilka koordinater har linjens skärningspunkt med x-axeln? Så om ni ser nu, är där, här är det x-axeln, så den är, där skur, eller skärningspunkten ska vara 4 och 0. Koordinater också, så vi måste ha 4 och 0.